Utsläpp från transporter har vi hela bilden klar för oss. Transportsektorn står för en fjärdedel av de globala utsläppen av växthusgaser. Vi behöver lösningar som minskar dessa utsläpp, och vi behöver dem nu. I vårt sökande efter de lösningarna som är mest effektiva kan vi använda oss av de data vi har om hur utsläppen av växthusgaser ser ut. Det finns olika sätt att beräkna utsläpp, och beroende på vilken metod som används kan resultaten skilja sig åt väsentligt. Den kanske vanligaste metoden är att mäta utsläppen direkt från avgasröret från fordonet. Då mäter man dock endast de utsläpp som uppstår vid användning av fordonet. Om vi enbart mäter data från avgasröret ser väte och el ut att vara det självklara valet, eftersom utsläppen från fossila och förnybara bränslen ser ut att vara jämförbara i storlek. Denna mätmetod täcker emellertid bara en mycket liten del av vad som i själva verket är en större och mer komplex bild. Den tar inte heller hänsyn till de cirkulära egenskaperna hos förnybara bränslen. Den andra metoden kallas ibland för well to wheels. Den ger oss en bredare bild av det utsläpp av växthusgaser som kan knytas till hela värdekedjan hos ett visst bränsle. Detta skulle, beroende på respektive lösning, omfatta sådant som utvinning eller anskaffning av råvaror, raffinering eller produktionsprocess, all transport och distribution samt utsläppen från avgasrören. Som vi kan se ger en well-to-wheels-analys oss ett bredare och mer heltäckande perspektiv. Följaktligen ger den också helt andra resultat när man jämför lösningarna. När man tar hänsyn till de cirkulära egenskaperna hos de förnybara bränslena förändras bilden dramatiskt. Fordon som drivs med förnybara bränslen producerar faktiskt mindre utsläpp av växthusgaser än jämförbara elfordon baserade på EU:s nuvarande energimix. Ändå är bilden fortfarande inte komplett. Den tredje metoden omfattar data från utsläppen av växthusgaser från både den första och andra metoden, med det viktiga tillägget att utsläppen från produktionen av själva fordonet också ingår. Produktionen av varje fordonstyp har sitt eget specifika koldioxidavtryck. Dessa data blir särskilt relevanta när man tittar på komponenter som är kolintensiva, till exempel batterier. När man tar hänsyn till produktionsrelaterade utsläpp, även i ett scenario där all elproduktion skulle vara koldioxidfri, skulle utsläppen från användning av förnybara bränslen fortfarande vara lägre än utsläppen från elfordon. I många länder bygger politiken inte alltid på en fullständig bild, vilket kan leda till att vi missar en verkligt viktig möjlighet att minska utsläppen. Att fokusera på hela bilden hjälper oss att göra de rätta valen.